Rickard Olofsson på gitarr. Johan Isaksson på elbas. Sebastian Halifax, trubor. Emil Gullan, sång. Stefan Koro, keyboard. Hur länge har ni spelat ihop? Den här konstellationen har funnits i... Tre, fyra år. Ja. Vem är gruppens senaste medlem? Bassisten. The bassist, man. Vi har ett stående skämt där som är jättebra. Ska vi dra det? Ja, dra det. Jag är bassist. Hur många av er är singlar? Det var tydligt. Det är ingen som sa något, det är bara... Nej. Det kommer såhär små fingrar upp. Skämsfingrar. Hur många av er har en nära polare som är homosexuell? Vem är mest poppis bland tjejer? Nej, det tror jag inte. Du snygg och sämre. Han har det sjukt sköna håret. Vem är flörtigast av er? Ja, fast det är Hamberg jag tar över det här nu, tror jag. Jag har nu split singel, så jag börjar komma in. Vem blir fulla snabbast? Det bara hålla så här. Ja, det är nog de hela passet, tror jag. Precis. Vem är mest vältränad? Det är nog Koro. Fast vi har ju lite olika. Ni är också väldigt vältränade. Jag är mer muter än vad du har. Vem stannar längst i baren? Oj, det är nog olika. Jag tror det är jag. Vem dansar bäst? Det är nog... Jag dansar hiphop, hur mycket det är av yngre. Jag vann tävlingar till och med. Jag kan dansa, jag kan doma med oss. Vem sjunger bäst förutom Emil? Rickard. Vem har kortast stubin? Det är nog jag. Och vem ser bäst ut naken? Koro är skitsnygg naken. Ja, jag tror det är nog Koro faktiskt. Du får mycket plus här med Koro. Robin Esse Ola, Robin Schemberg då. Om inte artist, vilket yrke skulle du förmodligen syssla med? Det är din. Fick jag den? Ja, ja. Själv. Ja, nej. Jag har inte tänkt på något annat. Men kanske pilot. David Linge har skrivit det. Vem är din största idol? Den är ju så svår. Jag har ju så många. Jag kan svara på den. Kan du svara på den? Ja. Det är Freddie Mercury. Han är ju bara den bästa.